Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag ska vi äntligen testa lite nytt smink. Och anledningen till varför jag gör den här videon är egentligen för att jag inser att det har hopat sig här hemma. Och jag har så mycket roligt att testa. Bland annat så har jag flera stycken av Kajas senaste släpp. Jag har köpt allihopa själv. Jag har bland annat de nya glitterlinerna tillsammans med Astrid S. Jag har de nya concealerna som precis har släppt. Jag har de senaste läppstiften och läpphännerna. Utöver Kaja så, sa jag det? Att jag har concealern också i. Jo men det sa jag, gud nu du. Utöver det så har jag en massa annat roligt. Vi har en ny primer från Smashbox för första gången på väldigt länge. Jag har också ett nytt solskydd som så många av er har bett mig att prata om. Så jag tänker att vi kan testa det ihop idag. Jag har också en ny parfym som jag är väldigt väldigt taggad på. Och massor mer. Så jag tänker helt enkelt att vi kör en fullt ansikte med nytt smink. Jag vet inte ens var jag ska börja. But I'm very excited about it. Det här budet fick jag, jag har varit borta några dagar. Och då fick jag det här budet, kolla. Det är alltså, det här är alltså pressbudet. Men det här är alltså Tweezerman. Som är ett av mina favoritmärken när det kommer till verktyg som pincetter och så. Eller ärligt talat så är de typ bäst, punkt. De har släppt en kollektion med Mickey Mouse. Och den här gissar jag går att få tag i nu då. Det är pincetter av olika slag, storlekar. Vissa är vassa, vissa är pointy. Vissa är allt möjligt, det är nagelklippare. Det är fransböjare, den här är sjukt bra, alltså originalet. Det är extra sån här puffar till den där. Och en nagelfil bland annat. Så himla gullig. Och jag tänkte att jag skulle visa den här. Och sen så ska jag ta en utav, jag tror att jag tar en utav de större. Alltså de här som är vassa är, älskar jag från Tweezerman. Alltså ser ni, de som är liksom pointy. För man kan ta så små hår, eller om man har, du vet, jag hade glas, alltså jag gick på glas för ett tag sedan. Då har jag en sån här, för att jag har en sån uppe i typ min medicinlåda, du vet, man kan få ut en lite glasblitter och så. Svinbra också om ni har kids. Och de här slänter, om man säger, är perfekt när man ska plocka ögonbrynen. Och jag hade några hårstrån som jag skulle vilja ha bort. Och de är så gulliga i den här Disney-kollektionen. Så, älskar Tweezermans pincetter. Har en hel hög som jag både har fått och köpt och allt möjligt. Älskar i alla fall. Jag plockar bara de här som verkligen har, gud, alltså det, de är, den är så jävla effektiv. Som verkligen är långt ner på locket. Så den börjar vi med, men nu hörni ska vi då börja med the face. Det är så svettigt här idag. Det är därför jag har hela håret, jag vet inte ens vad det här är. Men det är vad det är, jag skulle behöva en på den här sidan också. Vi har lite allt möjligt här då. Den här brynprodukten är så taggad på. Men jag tänkte att vi skulle, jag har smörjt in, men vi har inte tagit något solskydd än. För att jag tänkte att vi skulle testa den här. Min favorit i år som jag har använt och använder mer eller mindre varje dag är triple, den jätterinniga trippelgrejen från Nivea. Den kostar ungefär så här mycket, allt det där. Men det var så många av er som sa att ni älskade den här. Så jag tänker att jag helt enkelt testar den här. Jag har ju testat sjuka mängder solskydd. Jag använder solskydd varje dag året runt. Och det är väldigt viktigt att skydda huden, givetvis ännu mer viktigt nu när solen är framme så himla mycket. Men det här är alltså Akos Sun Face Cream SPF 50. Och den har då UVA och UVB givetvis. Och very water resistant. Och det står också att det ska funka för känslig hud, så vi får se. Grejen med solskydd då är att man ska ta lagom mängd, förstår ni, man måste ta liksom, man måste ta kanske så här mycket. Det är lite svårt att avgöra när det är pump och inte flaska. Det här är ungefär för mitt ansikte och dekolletage, ungefär det som syns här. Och det ska vara så här mycket solskydd för att du ska få ditt rätta skydd helt enkelt. Och det gäller alla produkter med solskydd. Om du till exempel bara använder solskydd i din foundation, ni bara åh SPF 50, då måste du ta den här mängden för att du ska få SPF 50. Och det förstår ni, det gör man ju liksom inte. Än så länge verkar det ju bra. Jag vill också säga att jag har aktiva eksem runt min mun. Jag vet inte var de har kommit ifrån riktigt. Men det har jag. Så där kommer jag nog känna om det är känsligt liksom eller så. Och jag tar också såklart på ögonlock och allting. Okej, jag ska vända mig mot fläcken så att det hinner, fläkten så det hinner torka in lite. För jag är så svettig. Alltså det är typ 500 grader ute här idag. Så jag har fläkten på full fjong. Jag ställer mig mot den och ser. Lite vit hinna, men det är också precis nyapplicerat. Så vi ska se hur det upplevs när den har torkat in helt. Väldigt skön på huden, ganska oljig dock. Jag trodde att den skulle vara, alla som har tyckt så mycket om den här har typ sagt att den är så himla, du vet, tunn och så. Jag upplever att den som jag älskar från Nivea trippel, den är lättare än den här. Men det sagt, jag som är torr gillar ju en så här ganska flötigt solskydd. Men det är ganska flötigt, det måste jag säga. Så jag låter det sjunka in lite grann. Sen fortsätter vi med resten. Okej, nu har det gått en stund, kolla här. Jag vet inte om ni ser. Jo, det måste ni göra.
Okej, jag gillar inte det här solskyddet. Det här var samma grej. Du vet, de hade en annan i typ en annan flaska, om det var förra året eller året innan. Och då tyckte jag samma sak. Vad den är fin direkt för applikation, men sen pillar den satan. Det här, du ser här. Nu har det ändå gått en stund. Jag har inte pillat på det. Jag är mest svettig här, så om du skulle ha pillat på grund av svetten så skulle det ha varit här. Och kolla. Nej, det här måste jag gå och tvätta bort. Den här kan inte jag, jag kan inte ha den här på mig. Den här kommer jag ska testa den igen givetvis, men jag kommer inte att använda den liksom, den här går in i min rutin, absolut inte. Väldigt, väldigt besviken på den här, kolla. Nej, det är bra. Okej, bytt solskydd, allt är klares. Jag hade en läppprodukt till, det här släppte Kaja, det här är Kajas Lip Rescue Duo. Men som jag precis sa så har jag lite eksem på mina läppar. Och jag vet inte om jag, för det här är en skrubb och en mask liksom i ett eller vad man ska säga. Och jag tror inte att jag, vad stor den var, vad snygg. Jättefin. Det här är alltså en lipduo då, och det på ena sidan så är det en, läppmask som doftar helt sjukt gott. Och på andra sidan så är det, låt oss se. En läppskrubb. Och vanligtvis hade jag testat läppskrubben nu, men som ni ser är mina läppar inte de bästa. Så jag kommer inte använda skrubbduon, den får jag återkomma om. Men jag tar lite ur den ser jättehård ut, men den är, jag har jättemjuk. Luktar jättegott. Smakar ingenting. Inte så tjock läppmask. Det känns som att den kommer försvinna ganska fort. Men vi ska se. Jag låter den vara på läpparna tills liksom vi gör resten av läppprodukten, ska jag säga, om jag tycker någonting. Men jag återkommer som vanligt med allting på min Instagram eller TikTok eller något annat bös. Ska vi köra parfymen eller? Alltså det här är Billie Eilish. Wow. Det här är Billie Eilish number 3 och det är alltså dags för dagens doft. Och jag har de tidigare två små fantastiska dofterna. Vi har supervaniljen som är en jättesöt, otroligt trevlig vaniljig doft, en ljuvlig doft. Gillar ni sött, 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 vanilj, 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 då är det här en doft till dig. Och sen så har vi då den lite mörkare syran som har lite mer rökighet, kvälligt men också vaniljigt. Jättetrevlig, men nu har de då släppt en tredje och jag har haft den här hemma ett tag. Jag köpte den när den släppte, så sen har jag inte hunnit testa den. Det här är alltså Billie Eilish number 3 och de heter bara 1, 2, 3. Och de andra två är permanenta, men den här är, om jag inte missminner mig, limited edition. Ja, jag har köpt 100 millan nu. Okej, jag har köpt 100 millan nu, men jag har 50 millan på de andra. Så då kommer de inte matcha mig. Gud, jag älskar förpackningen på de här, de är så snygga. Det här ska alltså vara en mer pepprig doft. Det ska vara frukt, citrus, det är jasmin, det är grapefruit. Det ska vara en jävligt trevlig doft och den har fått fina recensioner. Så jag, återigen, jag ska inte lämna huset, så var inte orolig över att jag tar mycket parfym. Det är bara för att jag verkligen ska se hur den växer på mig. Första grejen som jag kan säga om den direkt liksom vid första anblick utan att den har hunnit lägga sig någonting, är att den är betydligt mer pepprig. Jag gissar att det är kanske typ rosépeppar i den, om jag får gissa, med någon typ av peppar. Den är väldigt pepprig på mig direkt och den är väldigt, väldigt grapefruitig. Jag tror att det här kan bli en doft som faller lite, lite platt under dagen. Vi kommer i alla fall ha typ 1-2 timmar här framför oss nu, där vi kan se hur den växer på mig, så vi får se. Men förpackningen är jättesnygg och som sagt, det ska vara citrus, det ska vara peppar, det ska vara någonting kvinnligt och liksom kvällsdoft utan att bli för sött eller fruktigt. Och jag känner inget sött eller fruktigt, och grapefruit är väl text att det är frukt, men det, i doftgrej så är ju det en citrusfrukt liksom, okej. Väldigt trevligt, okej. Jag låter den sitta och så återkommer jag till den i slutet när vi har rullat vidare. Vi går vidare med brynen. Det här är en ny Super Lock Brow Glue ifrån Maybelline. Och ni vet, Maybelline, L'Oreal, NYX, alla de här ägs ju liksom av samma. Jag tror att mycket av produkterna, och nu tror jag bara, görs på samma ställe. Och jag älskar ju NYX Brow Glue. De var ju typ först att göra... Okej, kanske inte först, men de första som gick riktigt viralt var de ju typ första att göra verkligen en gelé så här som sitter hela dagen. Jag älskar NYX variant, men jag har redan hört väldigt, väldigt bra grejer om den här. Gillar verkligen applikatorn, den är kortare på ena sidan och längre på den andra sidan. Det är bra för om man vill trycka ner dem eller bara fluffa till dem som ett vanligt bryn. Jag har browliftade bryn vill jag säga. Det påverkar också resultatet ganska mycket av en sån här produkt. För det är inte så svårt att hålla eller liksom brynen på plats.
Med det sagt så, eller ganska länge sedan jag gjorde bralyftet nu, så det är inte riktigt lika, det är inte riktigt lika typ medgörligt som det bara var för några veckor sedan. Ska se, okej, jag lägger i och borstar till dem. Sen har jag egentligen en annan borste som jag gillar att trycka till dem, som ser ut som en tandborste, men den ligger fortfarande nerpackad för jag har varit iväg. Så jag tar bara en helt ren spoolie och hjälper till att bara lägga brynen precis där jag vill ha dem. Spontant skulle jag säga att jag tror att det är ganska mycket hold i den här. Det känns som att det är mycket hold. Jag undrar hur mycket jag kan höja fläkten utan att ni stör er på den. Men jag har den där nu. För preferens så har jag steg 12. Och om ni tycker att fläkten är skitstörande, kan inte ni lämna en kommentar här redan för då, så jag vet till nästa gång jag filmar om jag typ, för att jag brukar ha den när jag har igång typ 7-8 och då låter ingenting på videon, eller jag kan inte upptäcka om man inte verkligen så lyssnar, vad är det som låter så, men det är så varmt ut, alltså vi har typ 28 grader och det är så jävla varmt och jag svettas ihjäl om jag inte har starkare, så jag vill bara veta. Vanligtvis när det börjar bli så här varmt så filmar jag på kvällarna, men gumman ligger lite efter, så det är bara att köra nu, okej. Brynen känns jävligt bra, de ser också ut att sitta riktigt bra inlockade. Så jag är taggad än så länge, vi ska se om de håller sig också upp under tiden vi sminkar oss. Det gör inte alla brynprodukter, de sitter jättefint direkt och sen så gör de inte det längre. Primern är från Smashbox. Och Smashbox har alltså släppt en ny Photo Finish Resurface. Och de är ju kända för sina primers. De har väl, Primerizen måste vara en av världens mest sålda primers. Och det är också en av världens bästa, jag älskar Primerizen. Och även deras original Photo Finish är ju extremt populär. De är inte lika mycket för mig för att det är mer för oljig eller texturerad hud. Men det här är i alla fall Smooth och Renew. Den har alltså glycolic acid i sig, så det ska väl vara mer utav en hudvårdande produkt. Men den ska alltså smudda ut huden. Och nu när det är så pass varmt ute så svettas jag som sagt inte så god, som en liten gris. Så jag gillar att ha någonting kanske som är lite mer nermattande i mitten av ansiktet. Vi testar och ser. Okej, den är inte så silikonig och tung kan jag säga direkt som original original photo finish är. Den är betydligt mer vattnig, men den har den här lite silkiga. Oj! Ja, det är i alla fall glycolic acid i den. Och det är inte så bra tycker jag. Jag vill inte gå runt med det typ i solen och glassa på liksom. Ska bara se. Står det någon typ av procent, eller det säger ju för sig inte så himla mycket, men kolla resultatet ändå. Nej men alltså den gör inte ont eller så, om ni tror det, utan man känner bara glycolic acid pirrar lite på huden när man tar på det. Okej. Jättefin finish, inte sådär dundermatt. Ni vet, photo finishigt matt, utan mer naturligt matt. Okej, det är svårt att säga någonting med dem en primer. Men det jag kan berätta är, konsistensen är lättare än photo finish, det här väldigt silikoniga. Men den är silikonig. Jag brukar säga det att den här typen av dimethicone primers, det är många som säger det, åh, du kan inte använda det med oljebaserat eller vattenbaserat, du måste använda med en silikonbaserad foundation. Absolut inte, det är inga problem. Det viktigaste är att man inte har för mycket som krockar under. Alltså typ att man har kanske, med den här hade inte jag till exempel haft en olja på huden och sen tagit på den här och sen typ en vattenbaserad foundation, det hade inte funkat något bra. Men du kan absolut använda vilken foundation som helst. Se till att inte ha för många lager under. Jag fortsätter att testa den lite, speciellt nu under sommaren då, när vi vill kanske att sminket ska hålla lite bättre, mattas ner lite mer och texturen synas lite mindre. Så får vi se. Jag har en liten svamp här som jag fick ifrån Hiccup. Ooh, so cute. Som jag fick ifrån Hiccup när de skickade ut sina sista stick. Alltså, de släppte två stycken limited edition stick. Tyvärr så kom de så himla sent, så jag har inte liksom, alltså hade de kommit direkt när de släppte så hade jag kanske gjort mer content precis där och då. Men nu så, de kom så pass sent hem till mig, alltså jag fick dem i PR, att jag liksom inte kände att jag kunde göra en egen video på dem, och sen har det inte blivit av. Men idag tänker jag i alla fall testa svampen. Jag vet ju redan att jag älskar Hiccups krämbronzers och krämrouge. Det var bara två stycken nya färger, men jag har någonting I'm more excited about today. Nu ska jag i alla fall köra blöta den här lite. Så här ser det nog ut när den är blöt, den är ganska hård. Det här kommer inte bli en ny favorit av mig, jag gillar den mjukare svamp faktiskt, men vi får se. Jag har ju då, som sagt, ifrån Kaja har ju då de här concealersticken, which I'm very excited about, men jag vill ha en liten foundation under. Och jag grävde lite lådan här vad jag har som jag inte hunnit testa än. Och MAC Cosmetics, de har faktiskt gjort om sin världsberömda Studio Fix Foundation. Och
Studio Fix Foundation är den enda foundationen i hela världen som jag har fått blåsor av. Alltså jag är så allergisk mot original Studio Fix, men den är omformulerad nu. Och jag ska vara lite försiktig, men Studio Fix är en sån här foundation. Om ni ska gifta er, studenten, you name it, då är det här ett bra alternativ. Och det finns också i hur mycket färg som helst. Jag har NC15 här, tror jag blir bra. Oj, hej då kartongen. Jag har också NC12, den är då lite ljus. Jag kör NC15, men jag ska bara börja med, innan vi, jag kan prata om den lite sen, jag ska bara. De har också byggt förpackningarna kan jag säga. Den här kommer nog vara lite för mörk istället, kanske NC12 var. Jag får se, jag testar en i alla fall, jag behöver inte bryta båda. Jag sätter lite här nu först. Jag måste bara blända ut den, för att den här torkar ner matt. Och det betyder att sen om jag ska göra resten, så kommer jag inte kunna göra resten. Jo, men färgen var bra. Jag kommer inte kunna göra resten om den där torkar ner där. Så jag bländar ut den här. Där ser ni, oj vad fin. Det här är verkligen, alltså den här tycker jag om, alltså originalet tycker jag om så himla mycket att jag hade den i mitt kit trots att jag inte kunde lägga den på min egen hud. Och jag har aldrig hört någon annan som har fått en allergisk reaktion på det sättet som jag får av original Studio Fix. Men alltså jag har testat flera gånger och brutalt allergisk. Och jag har ingen aning om vad det är för ingrediens i originalformulan som inte jag tål. Men om det är så att jag inte får någon allergisk reaktion utav den nya, då ska jag försöka hitta den gamla ingredienslistan och jämföra och se vad det är. Men jag låter den här sitta lite här nu innan jag gör resten av mitt ansikte, för jag har inte tid med några jävla blåser på ansiktet, ska jag bara säga. Okej, hörni, vi kör på, för det har gått ungefär 7-8 minuter och jag känner ingenting. Så jag kommer att köra på. Jag tar inte ett så tjockt lager, för den här foundationen är helt fulltäckande. Den går också, alltså den är typ mediumtäckande, men ju mer, alltså du kan bygga upp den och bygga upp den och bygga upp den. Och jag kommer också vilja testa den här concealerna. Det ska bli spännande att se om de passar över det här. Jag tror att de är mer gjorda för en typ av bas som deras egna typ duo och så. Men det här är ju en bästsäljare. Och då pratar inte jag bästsäljare som den här har varit lite populär senaste åren. Utan här pratar vi, liksom. Det här är en av världens mest sålda foundations någonsin i hela världen. Över hela, på varenda marknad. Allt från den asiatiska marknaden till den svenska till, alltså så. Har man gillat smink länge, då har man typ garanterat testat Max Studio Fix Foundation. Ärligt talat så vet inte jag, om jag gillar den här svampen tillräckligt. Jag tar den här penseln, egentligen är det en rouge-pensel, men jag har gillat den till foundation ifrån Rare Beauty. Jag gillade inte den där svampen, den kan vi skippa. Synd, hiccup gör mycket bra, men de gör inte allt bra. Men mycket. Jag kan säga att den där primern mattade ner mer än vad jag trodde att den skulle göra. För att jag ser en tydlig skillnad på ansiktet. Jag tittar nära vart jag har haft primern och inte. Den här NC15 är gulare än vad jag minns den. Dock så blir det väl lite så när man formulerar om foundations och så. Det blir inte alltid precis samma färg. Matt. Väldigt matt. Lätt att jobba ut. Jag gillar verkligen den nya. Den här har funnits på några av deras foundations. Men jag kan dock inte säga om de kanske bytte innan de bytte formula igen nu. Men de har inte alltid haft i alla fall pumpen. Vilket jag tycker är synd. För den är svinbra. Men nu finns den ju, så jag ska vara glad. Jag kan säga också att brynen sitter fint uppe. Men jag petade ner det här lite nu när jag. Gjorde foundationen. Så jag ska bara borsta. Det torkar, foundation, eller brunprodukten är, den blir såhär ni vet, crusty. Gud, det här går inte bra idag hörni. Jag ser också hella torr ut runt munnen. Brunprodukten, pilla inte i den under några omständigheter när ni har applicerat den. För att nu har jag vita spex i hela brynet som inte är snygga kan man ju säga. Good for me. Väldigt lite skillnad i formula, förutom då att det var, inte verkar brännas under mitt ansikte. Very excited about it. Nu hörni, så går vi vidare. Och jag är så taggad på det här. Det här är alltså Kaja Cosmetics. Alltså jag har varit så taggad. Det är deras cover up concealer pencil. När ni ser den här, då har jag kanske redan gjort någonting lite till på min Instagram, för det kan inte låta bli. Men jag har köpt fudge, vanilla och cream. Jag har i alla fall köpt en som är mörkare, som jag kan typ näs skulptera lite med. Om du vet så här,
on the go, om jag bara vill ha lite så krämbronser, förstår ni. En som är min hudton, eller vad jag tror är min hudton, och en som är lite ljusare. Okej, okay, så här ser de alltså ut, kartongerna, silvriga, whatever, ska slänga dem, ja. Så här ser de alltså ut, det är inte jättemycket produkt i de här. Det är, jag skulle ha kollat innan jag slängde det, det är 1,6 gram, det är väldigt lite produkt, vi ska ta ut den och se. Alltså, ja, den här, kan man nog, den här är nog antagligen ganska pigmenterad. För det är ju en cover up, så det ska vara en ganska högtäckande mockafjäng. Vi ska se här nu då. Inga namn på locken eller, förut har jag gjort så här att jag har dragit av alla. Och så vet jag inte vilken som är namn som är vilket sen. Okej, det här är alltså de tre färgerna som jag valde. De två ljusare hade jag inte behövt båda två av, kan jag säga. Det här är i alla fall fudge. Oj, vilken olivig underton. För er som har en olivig underton, den där kommer ni att gilla. Sen har vi då vanilla bredvid den, den är ju perfekt. Perfekt, och sen så bredvid den då så har vi den ljusaste som heter cream. Ja, ljusare, bra valt ändå, det var så jag ville ha det typ. Jag tänker att vi ska, jag har en bronzer också, men jag tänker att vi såklart ska använda den här lite och se hur den upplevs. Som lite med bronzergrejer, jag vill säga att det här är en concealer, så den är inte gjord för att ha i hela ansiktet, men det skiter jag i. Jag tar en liten stippling brush, jag tror tyvärr inte att den här finns längre. Gud vad pigmenterad! Jag tyckte att jag tog så lite. Det här är en liten stippling brush från Flair. Den heter smal stippling brush, men jag tror inte tyvärr att den finns längre. Vilket är katastrof, för den här är jättebra. Okej, den här är så pigmenterad, då får jag göra så här istället. Jag måste blända ut en större område. Som jag inte ville. Sen tar vi den mittenfärgen. Och liksom ljusar upp i mitten, eller liksom jämnar ut i mitten. Väldigt, väldigt krämig. Jag tror vi lägger lite här runt näsan. Jag kan säga direkt att den är otroligt pigmenterad. Jag tror jag lägger lite här runt brynet. Och se om jag kan jämna ut lite mer. Okej, det finns en sak som jag tycker direkt. Och det är att det här är definitivt en fingerprodukt. Jävligt trevlig när man värmer upp den och liksom klappar ut den med fingrarna. Väldigt pigmenterad. Väldigt fin att jobba med. Väldigt, väldigt krämig. Jag lägger lite här. Jag lägger också, jag ska inte ha någon ögonskuggsbas idag för vi ska jobba med pennor. Men jag tar lite av den ljusaste. Nu ska vi se här. Nej, nu åker det ner åt helvete. Det gick bra. Och sen tar jag lite av mellanfärgen. För att jag gillar inte ett jätteljust. Jag gillar inte ett jätteljust under eye. Jag trodde att de skulle vara lite mer, ni vet, chalky, alltså lite mer riviga liksom. Superlätt att jobba med. Alltså vi snackar super super krämiga, superfina. Det här är en produkt, och jag inser nu att jag inte har något puder, så jag får nog bara ta ut ur lådan. Det här är definitivt en produkt som kommer att behöva sättas om ni inte använder otroligt tunt lager. Väldigt pigmenterade, väldigt krämiga. Ganska lite produkt, men smidig förpackning och enkel att ha och jobba med. Jag hade tänkt att jag skulle använda den mörkare nu som lite bronzer över hela. Men den här är lite för olivig i tonen för mig. För att jag ska kunna använda den, jag kommer se lite grön ut för att jag har inte alls de grejerna. Till näsan kan jag absolut få det att funka. Och det ser lite roligt ut nu för att jag har bara det här, men jag ska lägga bronzer. Krämiga, fina att jobba med, kommer definitivt använda mer. Jag kan säga det att de här tillsammans med Dewy Dropsen, du vet, som är typ mer smältiga, lite oljiga, så kommer de här smälta in sig otroligt, otroligt fint i det, tror jag. Så de här första intrycksmässigt jättefint. Jag kommer faktiskt sminka om en gång till idag, och jag kommer direkt att testa dem en gång till över en annan bas, men sitter jättefint över den här basen också. Generellt så är hela basen väldigt, väldigt fin. Nästa produkt är ny fast ändå inte, för de här har funnits tidigare, de har bara bytt förpackningar, och då tänkte jag att nu passar vi på. Det här är ifrån ett av mina absoluta favoritmärken i hela världen, Glossgods, det är ett svenskt märke. Och det här är deras bronzer slash contour, alltså deras skulpteringsprodukter, och blush. Och de har tidigare sett ut, ge mig en sekund så ska ni få se. Men så här har liksom blushen sett ut då, till exempel. Och så här nu då ser blushen ut nu. Så de har liksom bytt förpackningarna, men innehållet är
precis densamma. Så ser blushen ut och så ser de gamla blushen ut. Men det som är allra roligast och bäst med det här tycker jag är att Liquid Love, alltså bronzer och skulpteringsgrejerna, är gula. Och de är så fina. Och de här är prisvärda, superpigmenterade och sitter skitfint. Och jag tänkte såklart att jag skulle använda dem idag, bara för att ni ska få se dem igen. Jag har en kod, en affiliate länk med Gloss Gods. Och det funkar ju så här, vet ni, att när ni handlar någonting under mina videor så är alla länkar alltid en reklamlänk. Med andra ord, handlar ni de här sakerna från Kaja och ni går ner under videon, så tjänar jag lite provision. Men med Gloss Gods så kan man göra så också. Men jag har också med Gloss Gods en rabattkod, så ni får 5% tror jag det är, ibland lite mer, men ofta så är det 5% rabatt på allt ni handlar, och det är Maggie bara med stora bokstäver, och det står alltid nere i min beskrivning, men jag tänkte bara nämna det att ska ni handla så får ni inte glömma den. Även 5% kanske inte är så jättemycket, men det är ändå 5%, så that's nice. Jag slänger iväg de här. Så de här färgerna då är blushen i, alltså, och här finns någonting för alla, alltså oavsett hur pigmenterad hud du har, alltså mörk, ljus och så vidare. De här är så pigmenterade och så himla fina. Älskar de nya förpackningarna. Åh, vad kul. Alltså de ska vi såklart använda. Nej, men jag älskar Gloss Gods så mycket och vill göra allt i hela världen för att stötta det märket. För de gör så mycket grejer. Och det här är då de fyra typ. Har de inte haft fler innan? Nej, det kanske de inte har. Men skulptering slash bronzer. Bronzer. Jag brukar säga att det är lite concert. Eller brontor. Jag vet inte vilket som är värst. Men i alla fall, och jag tror att jag kommer använda You Are Thoughtful. För jag kommer inte kontora på det sättet. Men jag tror att det är You Are Thoughtful som jag har använt mest. Och den här är bara så trevlig. Jag brukar, man kan dutta rakt på ansiktet. Jag bara gillar att ha lite mer kontroll. För de är väldigt pigmenterade. Och så jobbar jag in det i borsten. Ja, det är definitivt den här brukar jag använda. Och sen jobbar jag då in den här. Man kan använda en svamp, man kan använda fingrarna, man kan använda en större pensel, man kan använda en mindre. Nu tog jag den här penseln för att det var den som låg här framför mig. Gloss Gods har en lite fluffig pensel som är jättefin till det här, men jag har ingen sån ren här nu. Ja, jättefin, och jag går ju alltid över allt sånt här som ni vet med en svamp. Fast jag måste ju säga igen då att tyvärr så är den här inte en favorit hos mig. Men jag älskar i alla fall den här färgen också. Otroligt smickrande för mig. Jag bara balanserar upp näsan lite nu. Så att den är samma typ av bronsfärg. Eftersom concealern jag använde innan var lite annorlunda. Vilken färg jag dock ska använda på blushen är en bra fråga. Jag tänkte att jag skulle ha lite mer rosa på ögonen. Så jag tar kanske en rosa. Frågan är om jag ska köra en liten ombre blush. Det här är Honey Bun. Det är faktiskt inte en av mina favoriter. Jag har inte använt den så jättemycket för den är så himla rosa. Men sen har jag också Babe, vilket är en av mina favoriter. Och jag tar båda tror jag. Och jag kommer nog använda samma pensel igen. Och så tar jag Honey Bun precis här. Oj då. Först tar jag den precis på. Oj, så mycket. Som sagt, ni förstår ju att det här kommer ju funka även på en. Jag tar väldigt lite nu. Men ser ni vad lätt den bländar? Det här kommer ju funka då väldigt bra på en mörkare hudton som ni förstår. När ni ser den här. Gud, jag tog lite för mycket på. Eller lite mer på den andra sidan. Och så bara jämna ut det. Nu ser jag väldigt blushig ut. Men det ser ju naturligt kanske att ta i. För jag skulle aldrig vara så här pigmenterad. Men det ser väldigt mjukt ut tycker jag. Inte fläckigt eller du vet något sånt. Otroligt prisvärda. Sjukt mycket produkt, alltså du kommer inte, alltså jag har använt de här så mycket sedan de släpptes då i första paketeringen. Och det syns typ inte på dem att jag, det syns inte att jag använder dem. Jag har inget puder att testa idag. Så, gud, nu blev, när blushen har suttit lite grann, då är jag såhär bara shit, jag har lite liten då eller. Och kolla vad lite jag tog och ändå så mycket mer, alltså du vet, jag är galen. De här är så fina. Kan varmt rekommendera. Jag vet att Natasha älskar den också. För er som brukar gilla Natashas rekommendationer. Hon älskar både bronsen och eller rouge. Hon använder dem mycket mer än vad jag gör. Det är bara för att jag blir så jävla överväldigad. Men så är det med det. Okidoki, jag tog Kajas matta puder och satte bara framförallt runt ögonen. För att jag är ju så himla matt redan i ansiktet. Men jag vill också säga det att brynen får tyvärr ett... jag får testa den lite mer, men de har lagt sig nu. Och alltså de sitter inte riktigt uppe. Och framförallt så är de väldigt så här vitflammiga. Förstår du, de har små vita prickar i sig typ. Jag gillar inte det alls faktiskt. Och innan jag går in med
typ, jag ska göra ögonen nu tänkte jag, och så tar vi highlighter och det sen. Så tänkte jag att jag skulle mista ansiktet lite. Och NYX har släppt en ny mist. Det här är deras The Marshmallow Setting Spray. Och det står att den är sweetly scented. Och för det första vill jag ta reda på, apropå doft. Åh, jag luktar aftershave nu. Ja, vi tar mer om Billie sen. Ska bara, oj, den är vit. Jag ska se. Åh, sweetly scented it was. Okej, okay, det här kommer jag inte att tycka om. Nu får jag stress, okej. Okay. Jag får inte, jag är redan så svettig så jag vill inte få det här i håret. Men jag ska köra. Jag gillar verkligen, jag gillar verkligen NYX mistar. Men att sätta, den här är så, den här doftar parfym. Alltså, parfym. Nu ska jag se vad det blir hörni när den har torkat. Jaja, resten torkar nog under tiden som vi gör ögonen. Jag gör highlighter i slutet. Som basen inte riktigt har torkat. Alltså jag har ju då de här. Det här är alltså från Astrid S och Kaja. De släppte en Joyride Collection som jag då köpte. Och det är 3 stycken glitter eyeliners. Och om ni har följt mig länge här, alltså ni vet ju att jag älskar glitter av alla dess slag. Och jag älskar glitter liner. Urban Decay Heavy Glitter Eyeliner är marknadens bästa. De finns typ inte i Sverige längre. Jag vet inte vad som händer med Urban Decay. Lite finns kvar, men bara de tråkiga saker, typ setting sprayen eller du vet, typ såhär, ingenting roligt eller nytt eller någonting. Och sen så finns det en del andra glitter eyeliner märken som funkar, men jag har inte hittat liksom någonting lika bra. Så jag har stora förhoppningar på de här. De heter alltså Joyride Eyeliner. Och nej, står inte namnet på dem. Och sånt här tycker inte jag om. Det här tycker jag, det tycker jag är snålt av Kaja. Här står namnen. Då vet ni, nu vet ni inte ens hur de låg, men ni såg ju hur de låg innan. Men det är alltså Hot Fever Dream, OMA och Power Move. Men alltså, Maybelline har släppt dem här. Det här är alltså Tattoo Eyeliner Sharpable Gel Pencil i massa roliga färger. Och jag tror att jag ska ta den rosa och göra som en liten, åh nej. Göra som en liten eyeliner och sen kommer jag lägga glitterlinen över. Och hoppas då att Kajas inte är för pigmenterad utan att den är lite sparsely made. Och den här har fått jättebra betyg. Jag letar alltid efter bra kajalpennor i färg som är, sitter bra i, till ett bra pris. Så här rosa är den då, ska vi se. Okej, inte så pigmenterad, ja kanske. Jag kommer börja med att rita typ en liten eyeliner-ish och sen så kommer jag ta en platt pensel och blända ut den lite helt enkelt. Och jag vet inte hur fort de här, vad heter det, torkar. Så jag gör väl lite i taget i alla fall. Väldigt lätt att måla med. Det kan jag säga direkt. Otroligt liksom mjuka och så. Det jag gör nu helt enkelt är att bara smeta ut den lite. Det går med en annan pensel, det går med fingret också för den delen och bara göra. Det går med fingret också för den delen att bara göra liksom, klappa lite grann med fingret. Men jag gillar en liten pensel eftersom jag har så jävla stora fingrar. Så det är lätt att det blir lite svårt för mig att se, det går ju såklart. Okej, okay, okej, okay. Man ser ju lite lite galad ut, men som sagt, kom ihåg hörni att det finns inga gränser med smink, det är bara roligt. Och det går också att tvätta bort, men det här kommer också bli så bra när det är klart tror jag. Det här är en sån trust the process kind of vibe. Jag drog ut dem ganska mycket för att jag gillar det. Jätte jättefin penna, jag hade önskat lite lite mer pigmentering. Men jag tänker att de här pennorna som har lite mer färg, alltså typ så här lila, blå så, kanske är mer pigmenterade, så de ser jag fram emot att leka. Men nu ska jag då ta den här glitter eyelinern då och ganska tjock warm den då, lite besviken. Okej, vi ska se, jag kommer börja med att lägga. Oj vad pigmenterad. Då kommer det bli lite samma nu då. Att jag lägger på och sen får jag liksom smeta ut det lite grann. Fin borste att jobba med ändå, väldigt mjuk och följsam, men mjuk och följsam. Var la jag penseln nu då? Där. Jag förstår ju att jag bländar ut den lite grann och att det såklart påverkar. Ganska lite glitterpigmentering. Och också ingenting som sticker ut jättemycket. Alltså jag hade förväntat mig mer glitter. Det är inte. Det är mer glitter. Vet ni varför den är tråkig hörni? Jag vet nu. Det är för att den här upplevs som skimrig, inte som glittrig. Förstår ni vad jag, vet ni skillnaden om jag beskriver det så? Förstår ni skillnaden då? På skimmer och glitter.
Skimmer är liksom små skimriga partiklar som är ganska liksom så. Glitter är mer glitter. Diskokula. Och det är inte de här. Jag måste bara swatcha de andra och se hur de här uppläs. Ja. Det här är liksom mer så. Finishen på mig blir mer så. Skimmerskugga. Medans jag hade velat ha. Den här går fan inte att öppna, silvern. Jag hade velat ha. Ja, silvern är ju finast. Den är ju typ mer iridescent dock. Nej, de är inte glittriga, de är skimriga. Och de har säkert velat ha dem så. Jag förstår att Astrid säkert vill ha dem så. De är inte fula, väldigt lätt att jobba med. Det enda jag har att egentligen att bråka emot är att jag tycker att applikatorn är lite för tjock. Det är mitt enda liksom stora negativ. Det andra är bara preferensgrejer. Färgerna är fina, det händer väldigt mycket. Väldigt perfekt om ni vill göra en skarp hård eyeliner. Som är liksom en eyeliner, så kommer de här vara jättefina. Men de kommer inte ge er, du vet, den här bara glitter, utan mer skimmer. Jag poppade på mig ett par fransar. Jag tog fram ett par från Flares som jag inte använt på länge. Det här är Flares Natural Volume. Jag tror jag klipper av dem och gör en halv frans. Och sen så kör vi lite kind. Vi ska köra läpp också från Kaja. Vi ska prata mer om parfymen som just nu bara doftar aftershave. Och sen får vi se vad det blir. Okej, jag ångrade mig på fransfronten. Jag tog Molly istället som är lite mer wispy. För jag satt på de andra och det såg inte så bra ut. Så, nu kör vi hörni. Okej, basen känns lite torr. Men jag vill säga också att det är väldigt torr om läpparna. Så jag vet inte om jag tyckte att läppgrejen ifrån Kaja heller var så dunderkanon om jag ska vara helt ärlig. Men generellt så ser sminket okej ut. Men det här är ju ingen 10 utav 10. Jag testar ut smink direkt. Jag har köpt den här. Det här är Natasha Denonas Skincare Infused Glow Beautifier. Det är alltså deras highlighter. Och jag har köpt den i 01 Light. Och så här ser den ut. Och den är så fin. Jag har faktiskt fortsatt den här i butik när jag köpte den. För att jag köpte den i butik. Jag vill ha mycket highlighter nu när min hud ser så. Nu när min hud ser så matt. Okej. Jättefin. Mindre rosa än vad jag trodde att den skulle vara. För den har en väldigt, alltså många ljusa highlighters är ju väldigt, väldigt rosa. Och jag älskar en champagne, men de kan vara lite mörka på mig. Åh, I like this. Den är jättefin. Den luktar, alltså den luktar inte parfym, den luktar typ kräm. Typ en Nivea-kräm liksom. Lite dock av en mörk skugga, ser ni det? Om man tittar rakt framifrån så här. Och så tittar man på den här. Då ser jag lite mörk ut här. Men det ser bra ut från sidan. Och det är en klassisk, om man råkar ha en för mörk highlighter så ser man liksom snarare smutsig ut än glowig framifrån. Och jag tycker att jag har lite av den skuggan där, så jag vet faktiskt inte. Men verkligen jättefin lyster och så annars. Jag tänker köra lite mer setting spray. Och jag gillade den här, men den luktar hella sött. Så jag hade kanske kikat på någon av de andra NYX sprayerna om man inte klarar av doft. Kaja släppte ju då 4 stycken nya pennor och 3 stycken nya läppstift. Pennorna heter Velvet Brown, Golden Haze, Pink Blossom och Caramel Cutie. Det här är alltså inte en ny formula. Och jag vill säga det att läpppennorna ifrån Kaja är vansinnigt bra. Alltså det tycker jag verkligen. Och jag älskar ju en träpenna. Det här är i alla fall 4 stycken av de nya pennorna. Jag tänker att vi kan swatcha. Det här är då den rosa. Åh, den här kommer jag älska. Det är en sån här lite dusty rosa variant. Den heter alltså Pink Blossom. Den ska vi köra på idag. Sen har vi då Caramel Cutie. Oj, vilken bra färg. De där två, riktigt vassa. Den mörkaste som heter Velvet Brown. Den under ett mörkt rött läppstift på mig. Okej. Till vardags typ om jag vill ha en lite mer nude, lite mer nedtonad, så går inte den på mig. Den är inte gjord för mig. Och sen har vi då Golden Haze. De andra tre är alla tre, alltså den mörka är ganska mörk. Den kommer jag bara använda typ ett mörkt lila eller rött läppstift. De andra tre skulle jag kunna använda alltid. Fantastiskt fina. Men jag ska definitivt, jag applicerar den här som heter Pink Blossom. Och det är, sitter jättebra, jättelätt att använda. Inte speciellt dyra faktiskt, för det är 1,8 gram. Det är ganska lite produkt, men de är, eftersom det är träpenna också, så försvinner inte lika mycket produkt när man vässar den och sånt. Så det tycker jag är ganska schysst och jag tycker att priset är bra. Absolut ljuvlig färg på läpparna. Verkligen en nude på mig. Alltså den ser väldigt neutral ut.
men en hint utav rosa så att jag inte ser död ut. För att är de för bruna ibland så kan jag se lite död ut. I love it. Och sen har vi då läppstiften då. Och det här är deras blender serie. Jag har alla sedan tidigare. Och jag gillar den här färgerna, eller de här formulan jättemycket. Men ingen utav färgerna, jo kanske typ två, har jag använt mycket. För att det är någonting med alla undertoner. De är liksom inte riktigt, ja, de har inte varit supersmickrande på mig. Men de här tre, hörni, här tror jag att jag har tre stycken som jag kommer älska. Alla tre. Alltså kolla bara. Det här är då, alltså den första då heter alltså Showstopper. Så ser den ut, oj vad fin. Sen har vi nästa som heter Bestie. Oh, den rosa tonen, okej. Och sen har vi It Girl. Och den här formulan är då glansiga, återfuktade, men fortfarande ett läppstift liksom. Det är inte ett färgat läppbalsam, det är inte ett läppgloss. Tre fantastiska färger. Jag skulle säga varm, kall, neutral. Jag tror kanske att jag tar, jag tror att jag tar den här som jag gjorde sist. Det här är alltså It Girl. Ah. Det här är den här typen av formula på läppstift. Alltså, wow. De är återfuktande, medium pigmentering, mjukgörande, sitter fint med läpparna utan läpparna. Du behöver typ ingen spegel för att återapplicera. Okej, den här kombon, hörni, om ni är lika ljusa som mig och har ungefär samma undertoner, brukar gilla det jag gillar, kan jag säga Pink Blossom tillsammans med It Girl. Okej, för det första då så vill jag börja på Billie Eilish number 3. Alltså just nu, det har gått ungefär kanske en och en halv timme sedan jag applicerade den, så måste jag säga att den doftar mest typ rakvatten på mig. Den är väldigt, väldigt pepprig, väldigt mycket rakvatten. Och det är inte nödvändigtvis någonting negativt, jag tror att många skulle tycka om doften som den är. Men jag tror inte att det här blir en ny favorit, och nu ångrar jag att jag har köpt 100 millan. Jag ska applicera lite ny så att jag kan få jämföra hur den var. Ja, den började väldigt gräpigt, citrusigt. Gud, alla kommer gnälla över hur jag säger gräp. Men det är det svåra dess. Nej, men den började väldigt så citrusig, fräsch i toppen. Och lägger sig väldigt mycket rakvatten på mig. Så jag tror inte att det här kommer bli en ny favorit. Jag är faktiskt ganska besviken. Jag gillar verkligen nummer 1 och nummer 2. Men nummer 3, I do not like. Sammanfattningsvis då på resten, det finns en del saker som jag är mer besviken på än andra. Jag måste testa den här brungelégrejen lite mer, men det är vita prickar hela brynen. Jag försökte borsta bort dem lite nu när jag var färdig, men typ inte. Jag gillar verkligen concealern från Kaja. Den där ser jag jättemycket fram emot. De nya läppstiften och läpphänderna från Kaja, mwah, chef's kiss. Såklart skitkul med de här Glossgods nya liksom förpackningarna, och jag tycker verkligen att ni ska kika in dem. Basen är fin, ingenting speciellt, men jag tror på någon som är oljare jättefin. Jättekul att jag inte får någon allergisk reaktion för den. Skulle inte använda setting sprayen igen, den är väldigt parfymerad. Och jag tror inte att jag kommer använda de här jättemycket heller från Kaja. De här är jag väldigt besviken på, för att jag trodde verkligen att jag skulle gilla dem mycket mer. Highlighten är fin, men den här mörka skuggan, alltså jag ska dubbelkolla i naturligt ljus sen, men jag är ganska säker på att den är där. Solskyddet, inga förhoppningar överhuvudtaget på, alltså alls. Kajalpennan, jättefin. Vad har jag mer? Primern sa jag ju vad jag tyckte. Nej men alltså, generellt en ganska dålig testad utspick, om jag får vara ärlig, och det är ju alltid lika jävla tråkigt, man blir ju lika besviken. Men det finns ju en del saker som sticker ut, men främst är ju de produkterna som jag redan visste att jag älskade, som har kommit i nya färger. Det finns ju en anledning varför de har kommit i nya färger liksom. Så, absolut bra, ingen katastrof. Jag återkommer om den här lipduon lite mer när mina eksem har lagt sig. Det är definitivt på grund av stress. Ni har ju fått lite mindre video på senaste, och det är helt enkelt för att det har inte varit hållbart för mig att jobba så mycket som jag gjort. Och det kommer ett jätteroligt stort projekt här nu i sommar som jag har jobbat så mycket med, och jag är så taggad för att ni ska få se det, och det tar mycket energi och tid. Så jag hoppas att ni har förståelse för att jag är lite segare än vad jag brukar vara. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det, och alla produkter är som vanligt länkade nedanför i videon om du är sugen på någonting. Tack för att ni kika.